Mindre än en timme kvar till start nu, va? 40 minuter. 40 minuter. Hur går tankarna inför loppet då? Detta är första gången jag springer här. Ja. Så det ser vi fram emot. Jag har bara paddlat längs kusten här tidigare. Lite njutlopp idag då, med andra ord. Hej, är det min favoritson? Ja. Ska du spela fotbollsmatch nu eller? Du är så härlig och önskar mig lycka till. Du får toppenhelg också. Puss puss, kram. Ja, jag kommer att springa med min sån här början också. Tjena. Det är Niklas rygg man ska ta och jaga i år igen. Tjena, här är Se upp i år då. Ja, vi ses för de sista kilometerna. Ja, vi får väl se och komma i mål i alla fall. Ja. Vi slår personligt rekord idag, eller hur? Ja, jag kommer... Det är inga fega satsningar. Nej, jag kommer ju slå personligt i alla fall. Precis, det blir lätt. Planen är att njuta hela vägen. Hela och så mycket som möjligt för pengarna. Så är det. Så mycket tid som möjligt. Jag ska bli jagad av Bill. Ja, det Och sätta ett nytt banrekord, eller? jag får ju försöka springa snabbare förra året. Låser ju mindre i år. Ja. Det är bra väder för en gångs skull. Ja. Är det med några andra bra med så att säga då? Ja, men det har vi en till också. Han kommer jaga. Så ska vi se att vi har koll på klockan här exakt. Det är 20 sekunder kvar till start. Alla är redo. Nu får vi applådera varandra själva här för att i ultrafamiljen tar vi hand om varandra. Vi önskar alla lycka till när vi har 5, 4, 3, 2, 1, kör! Bara häng på! Nu kör vi! Det är skönt att hänga med Christian här i början i alla fall. Vi tar mycket på den här, va? Ja, det är nog bäst. Ja, lycka till nu. Ja, detsamma. Ja, skönt. Ska vi magen nu? Får vi se. Ja. Är du med mig då om 5 timmar så får du se. Ja, Nej, vi får se då. nej, jag kör svalstrandsmetoden. Bikarbonat. Ja, okej. Vi ser hur det funkar. Ja, det är bra. Han körde lite samma med grejer innan också. Ja. Banans absolut jobbigaste bit. Det är bra ut. Helt ensamma ju. Är det inte värre så här? Det är den jobbiga biten också. Jobbiga biten klar. Var resten kvar nu. Är vi in mot Baskemölla nu eller är vi Vik eller? Baskemölla strax väl? Ja. Ja, men lycka till då. Tackar. Ser stark ut. Samma. Men nu är vi i Vik i varje fall. Det går jättebra. Vad är målet idag då? Vad sa du? Har du något mål? Komma till 32 kilometer. Ja. I de 2 timmar. I de 3 timmar kanske. Det är bra. Ja, de får öva lite tycker jag. De var inte så bra ändå. Det känns bra. Sprang du här förra året också? Ja, det är jag. Jag tror du sprang framför mig. Ja, jag känner igen dig. Ja. Ja, jag känner igen jackan hon hade den förra året. Ja, samma utstyrsel. Det gick bra förra året. Ja, det är bra. Kör samma. Hur gick det förra året då?
5:40 tror jag fick. Ja, men du kommer in lite innan. Ja. Närmar oss Stenshuvud. Har sprungit 1 mil. Ganska exakt 5:30 tempo hittills. Så ja, kanske lite för snabbt egentligen då. Riktigt OCR-hinder alltså. Lite roligt med hinderbana också. Det är svårt att veta. Det känns som att man ligger så otroligt långt bak här nu. Men det är svårt att veta för många springer ju duon då. Så de byts av halvvägs. Så det är klart de startar ju mycket snabbare. Här är stranden. Ut på Stenshuvud. Österbacken nu. Vi sprang här förra året tror jag. Jag jagade dig upp på det här tror jag. Jag tror vi sprang ihop. Till och från så här. Äntligen så kommer han ikapp. Han var sliten killen. Fy fan. Han är knappt svettig men han har slitit i alla fall. Helt dygn så. Jag har haft dig. Så 30 sekunder framför hela Men tiden. det har varit min taktik bara. Ligg lite framför bron, reta honom lite så. Knäck honom. Han ska bara springa halvvägs. Ja, för fan. Sjukt det håller på. Vi får kolla det om ett par timmar igen tänker jag. Men rätt okej så. Ja. Sanden är lite slirig. Ja, första biten där är ju slitsam alltså. Jo då. Ja. Mackan, nu får du jobba lite. Du svettas inte tillräckligt. Kommer vi till Kivik. Tuffat på, hur känns det? Det känns bra idag. Ja, Känns det för dig? ja okej. Okej, vi får se. Det gäller att hålla ihop nu med 2 mil gjorda. Äntligen komma till Kivik, det är inte dumt. Ja, det är fint. 2 mil, 5:30 tempo ganska exakt. Ja. Det är bra tempo. Vad har du för mål där? Ja, runt 6 timmar. Ja, Det är lite, jag vet fan. Känns som det var lite fort nu kanske. det är lite för snabbt. Ja. Det gäller att hålla ihop det. Ja. Är det första? Första gången. Ja. Ja. Nu är vi Vite Mölle snart. Den rullar på. Kommer fram med Vite Mölle. Det här är ju fantastiskt fint också. De här stränderna. Så ett litet strandparti till. Det är väl lite strand i skogen också tror jag. Innan vi kom till Haväng och svänger av. Strandskogslöpning får man kalla det här. Det är världsklass. Ser ut som kan vara Micke Svalstrand där framme kanske. Det hade varit så skönt att komma ikapp sin kompanjon. Nu är vi i Haväng. Vi ska snart svänga upp här. Ja, hela natten har jag fått äta Dextrosol för att undvika diabeteskoma. Pumpen har larmat och jag har inte sovit någonting. Så efter frukost så stack ju blodsockret iväg upp till över 20 millimol. Så ovanför mätskalan så lite risk för ketonförgiftning. Så härifrån kan det bara bli bättre. Det är alltid kul att se sina kompisar. Halloj! Men hur står det till då? Okej. Ja, det är det. Ja. Men då är det kul att ses. Jag blev lite orolig för hur det stod till det så här. Här på öppetdröjarna som Ja. lite elakarta. Han ser bra. Själv då? Ja, men det börjar bli bättre. Ja. Det är som ett vykort när du kommer här. Det är Rune Larsson på fart, va? Precis. Nej, den håller vi inte längre. Nej. Ja, man får springa snyggt när kameran kommer fram liksom. Precis, och le mycket. Ja, ja det är så jag jobbar. Inga ruscher kvar. Var lite lätt att leda upp på telefon samtidigt. Ja. Hallå? Jaha, det är telefon. Det är det sociala media som ska tas hand om. Och...
Oops. Ja, Ja. saknar att vara där. Ja. Hur går det för dig då? Ja, men det går bra. Sporttryck, vatten? Nej, bra. Ha det bra. Hej. Oj, hör ni hackspettarna? Det är så fint. Man bara njuter av naturen. Ja. Mogelhem. Och det är väl lite av en vändpunkt här. Så det är skönt. Det har varit långt sluttande uppför så man lite jobbigt. Ja. Nu är vi någon uppförsbacke här. 42 kilometer ungefär. Och det har varit 4:30 tempo nästan varje mil. Sista milen där också inklusive dropback så 5:37 i snitttempo. Så tugga på. Hej hej. Vilka fina hästar ni har. Vad är det för hästar? Ja det är det va? Ja jag tänkte. Ja tack. Broman han gjorde väl rätt uselt jobb på första sträckan eller vad säger du? Ja jag tycker det. Ja du ser stark ut. Han sa att det skulle komma en riktigt stark Malmö-kille där alltså. Ja, det var helt bra. Ja det är bra. Vänder vi det här. Detta var sista uppförsbacken jag lovar. Nu är det bara en liten bit kvar. Jag tror på dig. Hela vägen nu. Du är grym. Det är sån här hejaklack vi gillar. Hej! Grymma ni är. Så mycket energi. Det ser riktigt stark ut nu. Kör vi sista biten, eller hur? Ja. Vi bara hålla ihop det. Det är inte mycket annat att välja på sig. Nej. En mil kvar. Ja. Typ. Lite öl kanske. Ja, La dig. jag vet inte, finns det någon mugg eller något? Eller? Hur finns det? Vatten här, eller något. Där är vatten. Okej. Har du lust att fylla på den med? Vatten? Ja, den andra där. Okej, tack. Öl och sporttryck, tack. Den här sista biten är jobbig. Jag har alltid mått riktigt dåligt här. Alltså. Så nu är det bara att bita ihop och köra på sista biten. Och påminna med sig själv att man älskar det här. Ja, lite jobbigt. Jag känner mig ganska stark så jag gäller att hålla ihop det nu. Härligt. Ja, men det är inte så mycket kvar nu. Ja, precis. Så bara sy ihop det. Ja, precis. Nu ser starka ut. Bra jobbat. Nu är det 2 kilometer kvar. Försöker klara 5:30-gränsen. Har lite sikte på han i blått här. Det är bra att ha honom morot. Nu kör vi. Ja, men det har gått förvånansvärt bra. Tyckte första halvan var väldigt kul. Med mycket sand, mycket sten. Men det gick förvånansvärt bra. Så jag låg på lite för fort där kanske. Men ja, lite krampkänningar nu mot slutet. Ja. Men annars är det gött. Känns bra nu. Det var riktigt bra. Och lyckas hålla ihop det bra nu. Sista biten också. Slapp yoga. Gällentoft i slutet, det var skönt. Tycker jag med kameran i handen till en ljus som Marcus Hellberg. Ja, han är ju en mästerfilmare när det gäller den här typen av trail-lopp. Marcus som har gjort av följare. Och fantastiskt här istället för medalj. Ja, det är bra. Grattis till någon. Ja, det var faktiskt riktigt bra. Lite revansch jämfört med förra året. Det känns bra. Lite trött, men vad skoj. Snyggt jobbat. Luktar öl nu. Ja, nu är det bärs. Nu är det öl alltså. Gratulerar. Snyggt jobbat. Det verkar vara bikarbonat. Ja, bikarbonat. Vi får tacka Svalstrand där då. Ja, så magen höll. Ja. Gött. Ja,
Fick någon kvällning vid någon hjälm, men jag har inte varit illamående. Inga spyrkänslor, så att jag är superglad. Ja, gratulerar. Ja, 5:15. Jag kom in på 5:58 förra året, så det är krass. Ja, det är så det ska vara. Ja, men det är krass för din del också. Ja, jag vet inte vad det blev för tid faktiskt. Men 5:30 kanske? 5:25. Du räddade upp Broman lite där, eller hur? Jag fick... Snygga till siffrorna, man säger. Ja. Det var lite mindre blåsigt. Är det lite snabbare då? Ja, det var snabbare. Hur mycket putsar du med, så att säga? Ungefär 25 minuter. Det är bra. Så hade de som jagade mig också. Det hjälpte ju till på slutet i alla fall. Det var bra uppvärmning för SM, eller? Absolut. Bra kvitto på formen. Det får man väl säga. När är SM då? Om 2 veckor. Om 2 veckor, okej. Men då får du vidare. Om du nu ska vinna, det är inte säkert. Så klämma in en 20 mina veckor nästa vecka också. 15. 15 Jag stannar inte så mycket i depå. Jag stack ut för oss i depån då. Jag tyckte du var snabbare i depån. Han tog mig. Han sa, jag ville hålla grinden öppen. Ja, och så började jag spränga i. Jag sa, det är lugnt. Ja, de sista 10 var riktigt tuffa. De är jobbiga, ja. Det är för hårt i backarna. Sen hade jag dig i nacken, så vill man också visa lite extra. Det var faktiskt ett krig idag, för så det gick väl hyfsat till halvvägs ungefär. Sen så fick jag bara bestämma mig för att ta mig mål på det som fanns. Det var inte så jävla kul. Det var några riktigt långa, flacka partier. Bara den långa jävla raksträckan, den tog aldrig slut. Det var typ 2,5 kilometer spikrad. Grymt! Du får berätta lite hur det gick nu. För det gick ju så jävla bra i början, men något måste ha hänt. Ja, jag sprang fel. Nej. 2 kilometer efter det här Vantalängtan. Andra drickastationen. Korsade över ån. Så kom jag vet inte fan, jag måste... Hur långt har du sprungit nu då? 64,7. Jag såg några av er. Vet du vad Brösas backar är nu, eller? Har du lärt dig det nu? Det är något jag har lärt mig på ett år, så är det inte det. Johan Wallon Kristensson och Sara i Malmö nu. Ja, här är det hyllningar till Lena Trillen. Hon är första kvinnan någonsin att ta sig under 5 timmar. Hon vann med nästan 36 minuters marginal från Navåsens FK, Hanna Aho. Fler hyllningar till Emelie Eklöf, Annika Wallner. Ja, bra. Det är bra själv. Ja, det är Bra jobbat. superbra. Han heter Bill Öster. Och över 60 kilometer snittade han i tempo på 4:19 från Team Blekinge med nya banrekorden 4:19,21 Christian Malmström. Hej! Yay! Gött! Men du, inte beklaga att jag bjuder... Nej, precis. Jag beklagar. Okej. Ja, jag är superglad att vi är tillbaka till samma nivå antal deltagare till innan pandemin. Yeah. Så förra året var det superstressigt. Först pandemin, sen kriget och sen att komma igång efter 2 års uppehåll. Men nu i år det känns roligt. Så totalt under helgen är vi 1700 någonting anmälda. Det var ett helt okej väder. Bra väder och bra tider. Ja, bra tider. 7 sprang under 5 timmar. 5 timmar. Förra året var bara 2 stycken. Så är det lopp imorgon också, eller? Det är lopp imorgon. Om man är lite sugen. Är du sugen? Ja, 5 kilometer och 13 kilometer. Ja, det är jättefint. Ett av de bättre loppen i Sverige. Tack så mycket. Ja, men det är kul. Det känns kul. Det är så himla mycket. Det är väldigt intensivt. Ja, det kan jag förstå. Nu är det gött. Ja, det här är riktigt fint. Får man en öl också, eller? Den skulle man ha haft med sig. Så ja, då känns vi, ska vi köra igen så...